hockey som bäst i. Härliga mål, snygga passningar, men sen grädden på moset. Det är en riktigt schysst stenhård tackling. På kropp. Kärpet. Stor målskytt där, Tony Tvärstopp. I mitten på Niklas Andersén. Stenhård, schysst tackling från Andersén. Läser spelet bra. Där måste ju såklart läskarna upp med huvudet. Också hårt arbete, Brännström. Tacklingen från Tyrväinen, drar ner applåder. Det är Karlström som får den proppen. Johanny Tyrväinen, han har tagit fasta på hur man blir en publikfavorit i Luleå. Oj! En Harper som har fått klättra på Bergman. Där Bergman står upp. Det ser ut som att det skulle vara en brottningsmatch. Pansare där Joakim Thelin finns, och samtidigt som Isak Pansare får sig en liten lufttur mot Albert Johansson. Norrli får loss den för Patrik Karlsson. Sen tuff tackling! Oj. Där Erlen Lesund går upp och sätter en riktig propp på Ryan Lash. Norrmannen Erlen Lesund. Precis vid Frölunda båset kom tryckaren från Lesund. Här är Mostonen förbi Linus Johansson. 15 sekunder kvar. Viksten. Det är 5 sekunder kvar och Sagan Lennström får en offensiv tacklinje från Nils Gustafsson. Forsell är hjältackling. Oj, det var kungen i sargen. Där Johanne Tyrväinen visar att det inte var brorsan som har temperament. Tyrväinen. Skickar ner den där djupt. Luleå mitt in i ett byte. Tyrväinen går själv och sätter en ledig smäll. Och den där sargen kommer att kolla till sen. Och då vaknar delfinen till liv. Emil Johansson lär nog kolla upp och se om Johanne Tyrväinen är inne på isen nästa gång.